Ja men tjenare. Nu bär det iväg på grustorring i Norrlands inland. Och som ni ser så har jag satt på Dunlop. Trail Max Raid heter de. Så att har även bakdäcket. Men jag kommer och ska inleda den här turen med 3 mil motorvägskörning. Så att det kommer väl inte ska vara det mest spännande. Så att vi ska nämligen ta och följa den här Byskeälven. Och det kommer i princip bara ska bli gruskörning. Ska vi se här, det här är en farlig korsning. Ja, jajamän. Jag återkommer när det är i Byske. Jag känner ju faktiskt skillnad på nu när jag satt på de här grusdäcken här. Trail Max Raid från Dunlop. Då jag känner en sväng. Rakt fram då är det inte så där jättestor skillnad. Men just i såna här kurvor, asfalterade kurvor, där känner jag skillnad. Så att annars vet jag, de kanske får sitta på de här. Vi ska ut till Norge sen så att får se om jag kräng på något gatdäck eller om de här får sitta på. Vi vet tusan. Ja, det återstår att se. Men det här blir spännande. Det här är ett nytt kapitel för mig. Det här med gruskörning en hel dag. Nu har jag kört på grus lite grann, men inte i den omfattning som det här kommer ska bli. Ser du då? Här börjar gruset. Ja, att det skulle förvandlas till sådana här små vägar, det hade jag inte riktigt räknat med. GPS säger att jag ska köra här och då gör jag det. Den här vägen kommer ju sen och ska ta och ansluta till ett tätt spår, såg jag. Så att jag kommer ju faktiskt, på de här 2 dagarna så kommer jag faktiskt att köra en hel del tätt spår. Jag är ju ganska nyfiken på att köra tätt spåren som är i hemtrakten och se. Så att en del kommer ju ska beta på vägen hem. Och även några spår på vägen upp också. Sen vilka tätspår det är, vilka sektioner och sånt, det har jag ingen aning om. Men man kanske måste lägga in det på GPSen för att få veta vad det är. Ingen aning hur det där funkar. Det är ett ganska nytt område för mig, det här med tätspår. Men det ska bli intressant att utforska det i alla fall. Så det enda säger ditåt. Ja, då kör vi dit. Här, oj! Här ska jag faktiskt inte. Jag får faktiskt ta och vända någonstans. Här skulle jag svänga faktiskt. Här ska vi. Ja, lite grann tillåter jag att spela. Inte mycket. Jag tror jag ska köra. Jag kanske både och köra med det här med antispinn på. Jag kan, i mitt fall kanske det är bra. Få lära känna hojen lite grann och hur han beter sig på sånt här. Och sen då att inte kom fel. Det är synd att inte hör det här. Det skulle vara trevligt att få med en konversation i hjälmen. Men
Kanske blir framöver. Ja. Mäcka med det där. Det blir en tredje mikrofon. Det blir så mycket kablar i hjälmen. Det är ju det som är nackdel. Man kan förvisso köra med blåtand också. Ja, vi får se hur jag gör. Hur det där blir. Just nu kör jag med det här klassiska. En vanlig mikrofon i hjälmen från GoPro-kameran. Det här var en större grej. Jag bara förstår varför folk tyckte det här. Och jag nyss bara började. Här minns jag att jag satte in den. För att slippa för att få köra så mycket grus som möjligt så satte jag tydligen in den här vägen. I GPS. Ja. Det var ingen stor väg det här. Men det blir så när man... Är det gruståring så här. Här framme tror jag vi ska komma ut på en större väg. Då blir det faktiskt asfalt. Det är väl oundvikligt att köra asfalt. Lite asfalt blir det alltid hur man vänder vrid på. Men jag ska tilläggas att det här är alltså ungefär 70 mil och det är inte mycket asfalt. De mil som är asfalt, de är ju tämligen lätträkna. Här ska jag tydligen rakt fram. Det hade jag ju inte riktigt det. Det är jävla att den här vägen ens fanns med på Google är fascinerande. Nej, kör, gasa. Det var sand här. Gasa. Här ska vi upp. Här, det blir fan. Jajamän. Haha, det här hade jag inte riktigt räknat med kanske. Att det skulle vara den här typen av väg. Ja. Nu kör vi. Nu vart det asfalt. Och så är nu ett flygfält. Fällfors. Nej. Här borde jag känna. Ja, tjänare. Ja. Ja, men här var en fin rastplats. Det är märkligt att ingen var här med tanke på hur mycket jag har stött på hittills. Ja, jag ska ju igen rakt fram. Men just nu ska jag ta och göra så här. Jag vet att det finns en rastplats här. Här tror jag det är. Medan jag väntar på att polaren ska ansluta så kan jag berätta lite grann om Byskeälven. Det är en så kallad oreglerad älv som framförallt är känd för sitt laxfiske. Och älven startar officiellt i Arvidsjaursjön och mynnar ut i Bottenviken vid Byske.
En pizza hade ju inte varit fel egentligen. Ja. Café och bar och 3 kronor, här har vi. Jaha, ja, här ska vi ta här kanske. Så där. Ja, är du med? Ska vi se om vi... Det är ganska fin camping det här om jag minns rätt. Det är inte någonting som liknar en stor reception rakt fram tyckte jag.